halvgång 12-tujena fyrra parten ta han sett merkflåfærre seg av flåvøtlen i Vavon, og her var neggfall kommet sammen at heka i måte. Så la just leva ju komma höllni av flåvötlen i morgon, är en flåfärre vid till föreska landslinjen lente. Bäg inne och utanför stod folk i haubatalli och bojava. Och här är flåfärgstäckan vid terminalen och trapporna är kardar ut. Här är det pruttar vid bökrumsflackon. Och så att lova att nere i den. Och så är det Jens-Erik från förska och vinnaren Torskild. Läge ser ut att vara gott och det är alla grunder till det. Och så är det på för USF som tar emot det och Jenter handlar Torskild Blommer. Torskild gör det där som man inte räknar vi. Jag skorar 8-0 mot Österrike. Och med de trapporna kommer resten av åkara landsliga. Har det då sån och stolt det att ha alla grunder till. Har har just det som man inte räknar vi. Och Jens-Erik är här och utanför Jens-Erik kommer väljaren Paul Gulaksson. Och han kan av sånnon vara stolt. Det är Ivan Johannes landslagsmävor och Höje Mortensen som inskjöt om honom till uppgång. Och flåvadren han är redan upp. Och här är det en hopor av flöckon och glädjefalskom som tar emot i åkara landslivet. Och här är det Torskild som lite blåbär i väckre. Alla har vi drömmar om immest, men inte alltid att dessa drömmar görs verklighet. Så är det avgörande om att förska luttryck i EM-kapaciteten är nekvit hos som etta. Ur Vavon tjekk leien tja landslinjen vi busse til Øyra Joar, og alle stedene finket der heierlige eller størfingna mottøke. Nekv var til dømes kommet om kajina i Vestmanna at hege måte. Ur Vestmanna tjekk leien fram i Vik. Her negg folk hadde løyta seg igjen av veien at hege måte. Bra.
Fram vid Ötjavenon stod bilar vid Kjelton som bor landslinjen vel heimaterkommen. Vid Hotel Borg stod alle bilene til Kjell i havn. Til Kjell som hovedsponsor til landslinjen. Ja, og i